En villaägare i Sydsverige har sedderat sin oljeförbrukning under ett år. Så ser ni månaden där, januari till november, medeltemperaturen. Ser ni alla värden där och antal liter olja. Så ser ni också där, juli är det minsta då. Ställ upp en linjär modell och bestäm med hjälp av den oljeförbrukningen då medeltemperaturen är 4,0 grad Celsius då. Ska vi titta? Meny? Nej, exit kanske. Exit. Så, där är vi nu. Om jag tar delete på allt den här. Ja, ni ser inte min skärm. Så delete allting där. Delete, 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 delete. Och sen delete också den. Så har jag inget mer. Så två. 6,4, 11,2, 17,6, 14,0, 9,6. Så. So. 550 liter, 435, lite varmare då, 275, 75, 200, 310. Och tar vi, om ni vill så kan ni kalk direkt. Kalk. Två variabel heter det va? Nej, det var inte det. Det var i statistik. Okej, graf 1. Så skulle det så. Och kalk. F2. Så vi skulle få negativ 30,5. Och sen 616 då. Så har vi y. Är lika med negativ 30,5. X plus 616. 16. Hoppas att det var den som vi fick. Ja. Jo. Och då lägger vi den i grafen då. Då har vi negativ 30,5x. Ni ser inte min skärm. Här är den. Jag har skrivit nu. Plus 616. Vi draw. Ser ut så. Och vi skulle räkna oljeförbrukningen när det är 4,0. Ska vi gsolv F5. Trycker jag F6. Sen skulle jag räkna Y-kall. Så jag ska räkna Y-kall F1. När jag vet att det är 4 grader. Det ska vara 494. 494. 4 grader. Ja, det är rimligt därför att det är mellan 550 och 435. Så när x är 4 grader. Så. Vad blir det? 494. Cirka 494 liter. Ja, jag glömde. Det är matte 2bc, matte 2b och matte 2bc 44, 17.